Hur skulle du vilja beskriva Sofia som spelare? En otroligt duktig spelare som när hon spelar som allra bäst är bland de allra bästa i världen. Och jag menar att hon har otrolig potential, kan det mesta. En otrolig talang på både gott och ont. Och mycket bra tjej. Då kan man vara talang på ont? Ibland så kan hon för mycket, så det blir för många alternativ att välja. Och det är ju egentligen positivt, men i och med att hon mästar dem, så att för henne handlar det väl att använda alla slagen och använda dem vid rätt tillfälle, då blir det riktigt bra. Ola och Sofia har kamperat ihop i snart 2 år nu. Sofia bor i Halmstad men har inget emot att pendla för att träna i Helsingborg. Vad tycker du om staden? Jo, det är bra. Tyvärr har jag inte bytt fotbollslag ännu, men nej, det är en jättemysig stad. Jag trivs väldigt bra. Jag var inne och läste din blogg. Senaste inlägget var från den 8 oktober och det var ditt sista inlägg. Ja. Inget mer bloggande? Nej, alltså jag har hållit på med det ett tag nu. Liksom. Det är många som har skrivit tyckte om den sådär, men jag är lite trött på det, så att det räcker nu, tycker jag. Så länge i alla fall. Jag läste rätt så noga på den här bloggen och jag såg att du förlorade mot en 42-åring. Men det var inte tennis, det var bordtennis. Och Jörgen Persson, hur kan det komma sig? Nej, vi blev inbjudna till ett radioprogram då vi skulle samla in pengar till Världens barn. Och så blev det en liten pingismatch där samtidigt, så att, men tyvärr förlorade jag. Men du kunde ha varit pingisspelare då istället för tennisspelare. Jag såg att du hade blivit Sverigemästare som 14-åring. Ja, jag vann SM en gång när 14-åring. Jag var kanske inte etta i Sverige, men jag transade till det där på ett SM och vann hela. Karriärsvalet var nog rätt ändå. För Sofia Arvidsson är en spelare som tillhör den absoluta världseliten när hon spelar som bäst. Sofia har potential, tycker jag, att bli topp 10-spelare. Det är lång väg om man får ta ett steg i taget, så att som Sofia själv har sagt, topp 25 är ett rimligt, en rimlig målsättning. Men jag tycker att om Sofia verkligen vill och är beredd att offra mycket, så tycker jag det finns stora möjligheter att bli topp 10. Och är du väl topp 10 så kan allting hända. De här veckorna är det spel med HTK som gäller. Med Sofia i laget är HTK favoriter. För hon är överlägsen i den svenska dameliten. Men vilken är då hennes bästa match någonsin? Jag slog världsexan i år i februari. Det var en väldigt bra match, tycker jag. Sen har jag ju... jag säger väl att den är min bästa match då. Vad tycker du? Jag tror det är när hon tog ett set på mig på träningen här för några veckor sedan. Det är nog den bästa jag har sett dig spela faktiskt. Och annars efter det så Sofia har ju... Hon har slått 4 stycken topp 10-spelare i år. Det är väl svårt att kanske ranka. Jag tror att för att slå de spelarna måste vi spela bra. Så att en av de matcherna är ju säkert Sofias bästa match. Och sen så, som sagt, har hon haft några förluster mot Jelena Jankovic som är världsettor, som var fruktansvärt bra. Som var otroligt bra. Men det var små marginaler. Så att hon har visat att hon kan slå de bästa. Och det måste vara skönt att veta. Jag vill nog ändra mitt svar, tror jag. Jag säger matchen mot Jelena Dementjeva i Sydney. Då vann jag i 2 raka. Det var nog min bästa match hittills. Efter lite mer fundering så... Ja, precis. Jag kom ihåg en till. Vem vinner mellan Sofia och Ola över 3 set? Det beror på lite, tror jag. Vilket underlag. Vi har faktiskt aldrig kört match. Så att, jag vet inte. Jag tror att Ola vinner. På rutin. Ja, men jag är så svårt att koncentrera mig när jag möter honom. Han irriterar mig så mycket så jag kan inte spela mot honom. Dags för en match, kan? Absolut. Det är alltid roligt att trigga lite. Hon är duktig, Sofia, så att det blir tufft. Men, ja, vi får se. En gnet. Det brukar vara svårt för dem. Ska du inte säga TV?